att det är nu fritt partsförhör med kärande i tingsrätten. Jag lämnar ordet i det här läget då till ombudet Ann-Katrin Ceder, varsågod. Tack. Ja, Marianne, jag vet att du är lite nervös inför det här, men ta det bara lugnt, det kommer att gå bra. Vill du själv med egna ord berätta om livet, förhållandet med barnen? Bara fritt med det. Det började bra, men att när vi fick biologiska barn så började det inte gå så bra. Då började han stötta ifrån min äldsta dotter, som är 8 nu då. Men att jag tycker inte, på slutet så gick det absolut inte alls, utan han var hotfull och skrämde både mig och barn, och därför jag valde att flytta ifrån honom. Jag tycker att det räckte. Att jag kan inte leva under våld och hot och göra som andra säger och tycker och tänker, utan jag måste kunna tycka och bestämma själv över mitt liv, hur jag vill leva. Och vi bodde väldigt avsidigt ständigt, och det också började oroa mig för att på slutet, att varför vill han alltid bo så avsidigt hela tiden, och jag kunde inte ta mig därifrån någonstans utan att han var tvungen att köra mig, och det ville han inte alltid göra, och då var jag väldigt låst där. Så att därför jag valde att jag kan inte leva under sådana förhållanden. Hur ser du på det här? Det handlar ju om vårdnad och boende. Hur är din tankegång framöver? Hur ska barnen bo och hur ska det fungera? Med vårdnaden otänkbart gemensam på grund av det barnen har lidit och lider av i dagsläget. Rädsla för far och rädsla för att det ska hända något och för grejer och hur de mår. Nej, dagsläget inte framöver heller olämplig för vårdnadshavare. Ensam vårdnad för mig, det är bästa för barnen. Deras säkerhet och trygghet. De bor ju i dagsläget, de bor ju i familjehem. Vad är tankegångarna för dig framöver gällande dem? Framöver att de ska fortsättningsvis vara placerade som de är nu. För de får den hjälp och stöd de behöver. Som ensamstående med fyra behovsbarn, det skulle vara svårt för barnen. De skulle ha det sämre, och jag vill inte att de har det sämre. Utan de behöver sin samtalskontakt där de går. Och det är lite svårt för mig att ensam klara av det. Och sen en rädsla för att pappan ska ta dem, göra illa dem. Det skulle barnen må dåligt av att vara hemma i dagsläget. Mer än vad han har gjort hittills. Du berättade för mig att du hade träffat familjehemmet. Kan du berätta om den Jo, igår jag pratade med familjehemskvinnan Asta då. Hon berättade att han hade skrämt barnen i onsdags och knackat på rutan och håll på deras bil. Och barnen hade blivit vettskrämda. De hade mått jättedåligt efteråt. Och sa att de vill inte se honom och de vill inte, och att de är jätterädda. Och sen att han förföljer dem med sin bil efter deras bil och där de bor. Och även tidigare har han sett utanför förskolan också. Men det var förra året tror jag. Att han söker upp då på vilket sätt som helst. Utan hänsyn till att det är barnen som skadas. Det är inte vuxna som blir rädda, det är barnen som skadas där. Därför jag anser honom olämplig som vårdnadshavare. Hur tänker du då med den yngsta som inte haft någon kontakt? Det är i samma gällande honom också. Han ska absolut inte ha någon form av kontakt eller umgänge med fadern. Har du någonsin träffat, och i sådana fall i vilken kontakt har de haft? Alldeles från början när han var nyfödd, men att han hade inget intresse för honom på något sätt. Han kom ibland och hälsade på mig, och innan sover han var liten. Jag sa att du kan ta upp honom, det gör inget i man väcker honom. Passa på när du ändå är här, men han brydde sig inte alls. Så han har aldrig träffat mig själv? Nej, han har aldrig varit ensam med honom. När är det senaste gången han träffade? Det var ju där vid omhändertagande som han hade. Han bara kom in i min lägenhet då. Och han hade Jarl i bilen. Då när han hade plockat honom från gården. Han lockade honom bakom tvättstugan. Jag har vittne för det också. Och han var fastspänd i bilstolen. Skulle han komma och lämna? Varför fastspänd i bilstolen? Och han såg vettskrämd ut i bilen. Det var inte så att han inte ville komma till mig. Han var jätterädd. Och då han klampade in hos mig och hade bara plockat i famnen.
Och jag hade hemmahosare hos mig, så jag har vittne för det också. Hemmahosaren har sett allting. Det var då du ringde polisen och barnen omhändertogs? Jag plockade bort honom och sa, ut härifrån, du får inte vara hemma hos mig. Hur ser din livssituation ut idag om du berättar om din framtid, boende och Det ser bra ut. Jag är på gång att få jobb eller liknande nu, så att det är väldigt nära att jag kommer att få det inom närmaste veckorna. Och du har ett fungerande boende och så? Jo, och jag trivs bra där. Är det någonting annat du vill att domstolen ska veta och som inte jag har ställt direkt fråga om? Var det någonting mer? Nej, jag tror det är bra så. Bara så att jag hänger med där, men det var på det viset att har inte du någon umgänge med i dagsläget? Inte i dagsläget på grund av att de mår så pass dåligt. Men hos dig egentligen på halvtid? Ja. Är det samma familjehem? Nej. Eller? Nej. Rune Bäcklund, varsågod. Har du... Jag ska avbryta Rune bara ett ögonblick. Jag tror att du kan prata lite i mikrofonen. Vi har lite, så kommer det bra ljud in här. Tack. Har du begärt någon prövning av LVU i förvaltningsrätten efter de ursprungliga besluten? Har du begärt LVU som ligger alltså i förvaltningsrätten och kammarrätten? Har du varit uppe igen? Nej. Så jag förstår att du är nöjd med att det är LVU. Kan du säga någonting om, tror du att du kommer i en framtid att begära prövning i rätten om det ska vara LVU eller fortsättningsvis? Eller? Det är möjligt. Tack. Inga fler frågor? Och inga ytterligare frågor från Ann-Katrin Ceder? Nej. Då är förhöret slut.